So you're both named Amber. Whoa! What did I tell you about talking to me? Nothing. You just said nothing about talking. You know what? You want me to have Cagney and fucking Lacey explain it to you? Cagney's coming down your fucking throat. Lacey, she's gonna come up your ass. I'm gonna meet him in the fucking middle and play your heart like a fucking accordion. I'm gonna pump that shit until it pops, you Swedish bitch. You wouldn't dare. You gonna cry, you little Swiss fucking pussy? I'm not gonna cry. You're crying now! I'm not! It's so fucking hot! Okay, eat it, just... Din mustasch är ju helt kaputt för fan. Då får du ju abraken. Abraken? Han ser inte klok ut. Min mustasch? This is an arisk mustasch. Nej, this is arisk mustasch. Det där ser ju för fan ut som könshåret på en herrelös hund. Ja, det var ju lustigt sen ni har sagt det. Det ser ut som du har trillat in i röven med lite lim på läppen bara och dratt tillbaka så det fastnar. Det här är en arisk mustasch. Man får ju skämmas för det. Det ser inte klokt ut. This is an Irish mustache. This is how it. This is an. This is a very good mustache. Får du börja bölen nu plötsligt också? This is. Får du bölen till mutter? Är du en liten bölen? Din mustache. Din mustache, du får ta bort den. Den ser inte klok ut, säger jag. Visst, tack.